12.42. Funktionen f av x minus är lika med negativ 2x plus m. Vi skulle räkna m i a när f av 3 är lika med 0. Vad betyder den? Det betyder att x är 3 och y är 0, alltså f av x är 0, alltså y är 0. Så om vi kan sätta in den då, 0 är y, som är f av x, är lika med negativ 2 multiplicerar med x är 3, som vi ser, plus m. Så har vi 0, lika med negativ 6. Alltså negativ 2 gånger 3 är negativ 6 plus m. Vi vill inte ha negativ 6 där, så tar vi positiv 6. Motsatsen till negativ 6. Positiv 6 också. Så ser ni att det är ekvationslösning. Så den här blir 0. Så m är lika med 6. Då har vi det redan. B. F av 5 är lika med 15. Det betyder att vi har x som är 5 här. Och y som är 15. Så f av x som är 5 och y som är 15. Så har vi 15 är lika med negativ 2 multiplicerar med 5 plus m. Så vi förenklar. Negativ 10, alltså negativ 2 multiplicerar med 5 är 10. Har vi 15 där. Så motsatsen till negativ 10, därför jag vill inte ha den, är positiv 10. Positiv 10. Så har vi m är lika med 25. Det var mycket bättre. 5 där. Nu alla andra. Sen tar vi c. Men kan, ja, det går bra. Så tar vi c. Då har vi, där. Så tar vi c. Så har vi f av negativ 5 är lika med 1. Så y är 1. Betyder det. Så har vi negativ 2. Multiplicerar med, jag hoppas att ni ser, negativ 5 som är x. Här är negativ 5 som är x. Plus m. Så här förenklar vi. Så har vi ettan där. Negativ 2 multiplicerar med negativ 5 är negativ, är positiv 10. Jag skriver positiv där så. Vi ser. Motsatsen till positiv 10 är negativ 10. På vänster led också. Så har vi m är lika med negativ 9. Det är lite knepigt för mina elever i alla fall. Ja, jag ändrar. Det. Lite knepigt. Den säger så här. F av negativ 3 är lika med 3 multiplicerar med. Det finns multiplikation däremellan. Det syns inte. Men om det säger ingenting, det finns multiplikation där. F av 0. Så det skulle jag räkna f av 3. F av negativ 3, alltså x är negativ 3, så negativ 2 multiplicerar med negativ 3 plus m är lika med. Det finns 3 multiplicerar med f av 0, alltså x är 0, så negativ 2 multiplicerar med 0 plus m. Sen har vi 6 plus m är lika med 3 multiplicerar med. Ser ni att den här blir 0. Den försvinner. Så har ni bara m kvar. Multiplicerar med m. Så har vi, jag vill ha, samla m. Så den här är minst. Så motsatsen till den är negativ m. Negativ m. Här har vi 6 är lika med 2m. Och dividera med 2, därför jag vill ha bara m. Dividera med 2 därmed.
så har vi den här blir 1, alltså jag glömde att säga att den här blir 0. Så har vi bara m är lika med 3. Kom ihåg att den här 3:an betyder att den som ni får f av 0 är lika med. Multiplicerar man. Så vi fick 2, negativ 2 multiplicerar med 0. Är 0 plus m gånger 3. Det är 3, 3m. Man säger så.